Vad har varit roligast under den här filmen? Det har varit att jobba med det här manuset, med den här berättelsen, som jag tycker är, som är det primära med att göra en sån här film. Att man gillar berättelsen, själva berättelsens kärna liksom. Ja. Och att det dessutom har varit så är så välskrivet själva manuset. Men det är mycket som har varit kul med att jobba med den här, det här ensemblearbetet, eftersom det var vi fyra som spelar huvudrollerna som jobbade så mycket ihop liksom. Och alltihop. Hur fick du rollen, eller hur liksom, hör du talas om filmen? De ringde och frågade. Och eller om det var via min agent, eller så ringde de mig direkt i min samtidigt. Okay. Men så fick jag, så sa jag okej, okay, ja, kanske jag kan titta på det. Så fick jag ett manus och så läste det och gillade det. Och sen var jag och träffade dem. Då träffade jag producenterna och regissören Maximilian. Okay. Så pratade vi om det. Och efter det tackade du jag. Ja. Varför ska man se filmen hemma? Det är väldigt, väldigt, eller vad man ska säger inte jag någonting om. Var och en får göra vad den vill. Ska varför aldrig tycker du säga att man ska se filmen? Ja, det vet jag inte. Men om man ser den så har man nog behållningen av att se en väldigt varm mänsklig berättelse. Som är både fin och varm berättelse om vad det är att vara människa i olika, oavsett vilket stadie i livet man är. Och en väldigt välgjord film, tycker jag. Hur var det att spela in på Island? Det var jävligt roligt. Jag hade aldrig varit där innan. Och det är ett spejsat land, själva landskapet. Och sådär. Sen så var det också, så det var liksom, det var häftigt om miljöerna, omgivningarna. Och sen så var det också ett extremt proffsigt, bra team som gör arbetet lättare. Det kan ju vara väldigt slitigt att göra långfilm. Men när teamet är så bra som det var så blir det väldigt mycket lättare. Fick du någon tid över så du kunde utforska Island? Väldigt lite. Jag jobbade i princip 6 dagar i veckan när jag var där. Men en dag så hade produktionsbolaget ordnat en, när vi hade en hel ledig dag så hade de ordnat en slags rundtur, så vi åkte runt en hel dag och gjorde, såg vattenfall och Tingvalla, Tingvettlir och högländerna och sådär. Det var jävligt häftigt. Vad jobbar du med för någonting nu? Nu så är jag på Kulturhuset Stadsteatern i Stockholm. Okay. Och håller på och repeterar Kameliadamen. Okay. Katrine Widerman regisserar, det är jag och Helena Bergström i huvudrollen. Mm. När kommer den gå upp? Slutet av augusti. Slutet av augusti kan man säga. Vi spelar under hösten. Mm. Vem skulle du vilja ställa dig i filmen om ditt liv? Gud vad roligt. Ja, alltså den kommer inte göras förrän jag är mycket äldre. Så att det kommer ju få vara någon som är ung då som jag inte ens känner till längre. Men låt oss säga att det ska bli jävligt spännande att se vem det kan bli. Ja. Sidan jag kommer från bygger på att ge filmtips. Har du själv någon favoritfilm du kan tipsa om? Oj, jag har många bra. Många. Det finns ju mycket bra filmer. Det gör ju det. Något sätt, det kan vara gammalt som nytt. Ja, jag såg en liten independent-film som inte har svensk distribution ännu. Okay. En svensk-tyskt samarbete som heter Lamento. Okay. Som betyder att sörja. Liten tysk-svensk independent-produktion med Gunilla Rör i huvudrollen som är fantastiskt bra. Okay. Så den hoppas jag kommer upp på bio i Sverige. Ja, tyvärr gör ju inte alla. Nej. Alla bra små filmer. Nej, det blir ju så. Inte ens att det kommer, för man kan köpa de här utan att beställa dem. Exakt. De är till andra länder. Precis. Men de har tysk distribution på bio i alla fall, så att det finns chans. Det finns så. Ja, det finns så. Hur var det att gå in i rollen som Henrik i den här filmen? Ja, det var en fin figur att spela. Jag hade väldigt lätt att hitta beröringspunkter med mig själv. Mm. Det gör ju i princip alla. Alla rollfigurer jag spelar nästan mer, oavsett hur konstiga de är, så finns det alltid beröringspunkter. Vi är ju människor. Precis. Om inte annat så finns det det. Men här så fanns det också väldigt mycket. Det här, jag kommer från en liten småstad, eller från en by på landet. Mm. Gillar vad jag gör på något sätt. Ja, det var väldigt.
väldigt fint. Det fanns mycket av mig i honom. Ja, det var kul. Det var någon fråga jag hade, så jag får tacka så mycket. Vad trevligt.